Hej allesammans och välkomna till en ny kalenderöppning. Idag ska vi öppna inget mindre än det svenska parfymmärket Essence adventskalender. De har två stycken i år. Jag har fått den stora utav dem och jag tänkte att vi tillsammans skulle öppna den här. Essence är ju ett så spännande varumärke. Jag har varit med egentligen från start och Jonna som har startat Essence är en otroligt inspirerande och cool kvinna. De har gjort med hjälp av TikTok framförallt Essence till en riktig maktbildare inom parfym vill jag säga. Och det här är precis vad det är. Det är en parfymbaserad adventskalender. Den kommer den här jättefina necessären. Den enda kritiken jag kan säga direkt utan att ha så mycket som öppnat den här, det är att det här är inte så jättevackert. Den är genomskinlig och det här bruna silkespappret eller så som obviously skyddar produkterna är inte så jättevackert. Det vill jag ändå säga. Det känns liksom, det är ju för att skydda de här i som ligger då själva påsarna. Och jag öppnade Essence adventskalender förra året. Det var första gången de hade en. Och jag tyckte att det var en jättebra kalender. Speciellt när vi pratar parfym. För det finns väldigt få renodlade parfymkalendrar. Och Essence gör ju någonting som inte många företag kan göra. Konceptet bakom Essence är ganska simpelt. De tar klassiska populära parfymer. Gör sin egen variant. Och har samma höga kvalitet som dyrare parfymer då, har samma pris på alla sina parfymer och pushar ut. Och här finns det verkligen någonting för alla. För ett tag sedan, jag äger i stort sett alla Essence parfymer, jag älskar ju parfym. Men ett tag så hade jag jättebra koll på alla parfymerna. Nu har de släppt så sjuka mängder parfymer att jag har ärligt talat inte riktigt koll längre. Så, jag tänker att vi ska dyka in i den här. Jag har gjort i ordning en liten hög med papperslappar här. För att jag kan inte spruta ner hela det här rummet med parfym. För jag ska sitta här och spela in kalendrar hela dagen och kommer jag få migrän deluxe. För jag lovar ju då att det är mycket och jag hoppas att de ligger i ordning. Det gör de. Och jag vill säga då det att den här necessären är ju jättefin. Och har ni inte hört talas om Essence någon gång så borde ni kika in deras TikTok. För att som sagt, säga vad man vill om konceptet, säga vad man vill om parfym, säga vad man. De gör en jävligt spännande resa med otroligt mycket roligt framför sig. Så, jag tycker det är jättekul och de är, parfymerna är fantastiska. Jag använder många av deras parfymer regelbundet. I lucka nummer ett, jag hoppas att det är några nya här i. I lucka nummer ett så har vi en liten tester och det är Cozy Goddess. Jag kom på att jag skulle kunna spruta på de här papperspåsarna. Cozy Goddess är inte, alltså jag vill också säga det att det är inte helt säkert att jag har rätt när det kommer till vilka dofter, alltså du vet, som ska påminna barn och så. Så jag ska nog ge fan i att gissa det. Men Cozy Goddess är inte en superny parfym. Jättetrevlig, jag gillar att de har de här små enklaste testergrejerna. Det gör att tester, alltså de säljer typ såna här tester, du vet såhär 5, 7, 10, 12 testerburkar 2 ml för att man ska kunna avgöra vilken doft man gör. Det gör nästan inga företag och det älskar jag att man har lyssnat på sina kunder. Så man kan beställa ett testerkit, man kan gilla en eller två och sen då köpa en fullstorlek parfym liksom. Och det här är som sagt då Cozy Goddess. Jättetrevligt. Det luktar jättegott och jag kan säga redan nu att min näsa, jag har varit jättesjuk i 2 veckor, därav bristen på adventskalendrar på senaste. Jag har varit jättesjuk i 2 veckor och mina doftnötter är inte där de ska vara i lilla näsan. Så, ni kommer framförallt få veta hur de olika är. Är det här verkligen den stora känner jag? Det är det kanske, men jag tycker typ att det är lite, det är mest små i den här och det var det kanske. Även förra året, jag känner typ att jag vill titta på hemsidan. Men jag kanske har jättefel. Jo, men det här måste vara den stora. Jo då. Det här är då den stora parfymkalendern. Ja. Och den här är då, den kostar 1000 spänn. Så det här är ingen jättedyr kalender. Därav mycket testers liksom. Och det här är för att ni ska kunna bilda er en uppfattning. Lite lik koncept förra året. I lucka nummer 2 så har vi Sweet Cara. Den här älskar jag. Jag har gått igenom halva min flaska typ. Och när jag säger att jag har flera 100 parfymer så menar jag verkligen, jag har flera Sweet Cara luktar så gott. Sweet Cara är så söt, lite blommig, somrig, burrig ändå. Den har den här djupet i söthet som jag gillar verkligen mycket. Okej. Lucka nummer 3. I lucka nummer 3 så har vi Midsummer Dream. Det är en doft som jag inte kan sätta näsan direkt på prov på. Hmm.
Okej, okay, ja, återigen, jag har redan blivit koko. Men det är i alla fall Midsummer Dream, en mini. Vi fortsätter. Här är någonting lite större i locka nummer 4. Det är väl nog deras 7 ml parfym. Det här är Essence Carashmallow. Åh! Det här är en av mina absoluta favoritdofter från Essence. Det här är, om ni gillar som jag, du vet, karamell, sött, vanilj, Sol de Janeiros, ni vet den här söta, rika doften, så kommer ni älska Carashmallow. Jag kommer inte ihåg vad den är inspirerad utav, men jag tror att det är en utav Sol de Janeiros dofter faktiskt. Den här luktar helt otrolig, jag har gjort slut på en hel flaska och köpt mig en ny. Så mycket tycker jag om den här, och förstår ni hur ovanligt det är när man pratar parfym? Okej. Okay. Sen går vi vidare till lucka nummer 5. Och i lucka nummer 5 så har vi en mini igen, och det är Boozy Peach. Det här är en dupp på, antingen så är det Tom Ford Peach eller så är det... det här är inte min grej alltså. Hur som helst, det här är en peachdoft och det här är inte min grej. Det är en ganska kryddig persikodoft som blir typ mer... Jag vill använda ordet maskulint, men jag vet ju att det såklart inte stämmer överens. Men jag tror kanske att ni förstår vad jag menar. Men att det stämmer, maskulint stämmer inte riktigt överens, vad är maskulint liksom, men... För mig så växer den här och blir ganska så, ja, jag säger maskulin, jag ber om ursäkt om det är lite exkluderande. Jag vet inte hur jag ska beskriva bättre, på mig så blir den i alla fall väldigt mycket så rakvatten under dagen och väldigt lite persika. Den luktar gott, är helt övertygad om att många tycker om den, men den är liksom inte för mig. Och det är liksom inte alla dofter, det är bara så. Lucka nummer 6, här har vi någonting lite större också. Där har vi Sugar Kiss, det här är... Alltså jag fick ett litet DM ifrån Essence när jag fick den här kalendern. För de hade glömt att skicka med en liten lapp. Och det gör ingenting, för jag brukar vilja gå helt blind in i de här karamellerna. Men jag kan säga det att det finns några stycken helt nya dofter. Men Sugar Kiss är inte en helt ny för den här kalendern. Åh. Ja, den här är god. Jag försöker hela tiden, men det är ingen idé att jag gissar. Komma på vilka det är de är inspirerade av. Men det här är... En jätte sockrig, och det är väldigt stor skillnad på typ så här vaniljsöt och sockersöt doft. Men Sugar Kiss är så sockrig och lite bitig, och jag gillar den så himla mycket verkligen. Jättetrevlig, jag har använt den ganska lite faktiskt. Sen har vi lucka nummer 7. Där i så har vi Fresh Otic. Det är också en av deras lite senare släpp tror jag. Därför är jag liksom inte lika bekant. Åh. Lägg av, den här luktar päron. På mig så bara slog päronet på den här som en smäll på käften. Päronsplitt luktar Fresh Otic. Jag undrar, alltså gud, jag vill bara sitta och googla. Men ni får kolla på deras hemsida om ni vill. Gud vad gott den här luktar, okej, Fresh Otic i alla fall. I lucka nummer 8 så har vi Chocolate Chowd. Den här är vad ska man säga, jag måste ha lite vatten, du vet, nu när man har varit sjuk så bara släm in i den munnen bara. Ni förstår, det här är en riktig choklad, alltså om du på riktigt vill dofta så chokladask, du vet, man öppnar en sån lite lyxigare med ett chokladask, det bara koko, så är det den här ni ska vara på. Den här är en dröm för alla som gillar gourmanddofter eller du vet, det luktar så bakverk i kombination med typ så till exempel Carashmallow, så doftar man också the most sexiest of snacks. Jag gillar den här super mycket, väldigt väldigt unik. Nu kommer inte jag ihåg på rak arm vad den här ska imitera igen, men när den släpptes, åh gud, den här Fresh Otic har jag använt alldeles för lite, om typ inget alls. Den luktar päronsplitt och den luktar så jävla gott. Det är bara allt jag tänker på nu är päronsplitt. Men den här i alla fall är verkligen så chokladask. Och jag kan bara säga att jag har originalet till den här som jag nu inte kan... Alltså det är ett tag sedan, så jag kommer inte ihåg vad jag jämförde den då. Och jag tyckte inte att den var så lik, i alla fall inte på mig. Men den här är bättre. Otrolig. Choklad, choklad. Okej. Lucka nummer 9. Lucka nummer 9, där har vi en mini och det är Jardin de Flora. Det är en sån här ganska klassisk flower doft. Jag tycker att den här är lite lik så, om du gillar My Way från Giorgio Armani. Om du gillar Giorgio Armani generellt så kommer du nog gilla den här tror jag. Väldigt floral doft. Blomma, blomma. 10. Jag gillar att den här är enkel att öppna. Vi har Toxic, den här är... Jag vet inte. Det är nog inte den jag tänker på förresten nu när jag tänker efter.
Alltså allt jag tänker på när jag öppnar en sån här kalender är hur gärna jag skulle vilja, du vet såhär, åh jag önskar att jag gjorde så här med den här parfymen, du vet man är så himla. Jag har alltid sagt att jag inte skulle kunna tänka mig att starta ett eget sminkföretag, i alla fall inte från scratch eller så. Jag skulle kunna tänka mig kanske att jobba för ett företag eller du vet typ så, men inte inte starta från scratch. Men parfym alltså, är det något jag skulle vilja sitta hela dagarna med så är det produktutveckling på parfym alltså. Vilken jävla dröm. Okej, vi fortsätter med lucka nummer 11. Där har vi Coco on the Beach. Här har du en lite fräschare kokosdoft. Och när jag menar fräsch, då är kokos fortfarande, ni vet, kokos är fortfarande kokos. Den här är också helt ljuvlig. Alltså jag gillar ju som sagt det här jättesöta, väldigt cupcake, vanilj, kokos. Men den här är så fräsch, men har ändå en hint av det här exotiska kokosdoften som jag tror att många kommer tycka om. Okej, okay, hittills så är alla testers förutom 3 stycken 7 millare. Jag antar bara att det här är 7 mil. Ja, det är det. Nej, det är faktiskt 8 mil till och med. Men inte slänga golvet. Väldigt bra. Den här kalendern kostar som sagt 1000 spänn. 13 i 13 så har vi Milky Flower. Den här är också trevlig. Det här är typ för mig i alla fall. De är lite svåra att öppna och det är inget konstigt. Det är, alltså det är en billig förpackning, men det är också för att man ska realistiskt kunna göra någon vinst på testers. Alltså det är inte många kronor vinst på testers kan jag säga. För att förpackningarna kostar ju ändå, fast det är så himla lite produkt i. Milky Flower är en ganska mjölkig blomdoft som ni förstår. Som är lite myskig i alla fall på mig. Jättetrevlig doft, ganska för mig mellanmjölk. Ingenting som jag skulle kunna bära varje dag. Men alla vill ju inte heller dofta så. Vaniljdrömmar! Hänger ni med? Oj, jag hoppade över nummer 12. I'm so sorry, jag tog 13. Hon hade flyttat sig åt kanten. Oh, vaniljälskarna kommer älska den här. Det här är I am Vanilla. Och den här alltså. Ah, ni vet ju hur mycket jag älskar vaniljdofter. Jag skulle ju inte spruta på hela mig. Och ändå gör jag det. Alltså, jag kommer få migrän deluxe här en stund. Otrolig vaniljdoft. Här har vi en vuxen vanilj med mycket vanilj som doftar vanilj hela dagen. Och så lite blomma åt hörnet. Oh, otrolig vaniljdoft. Om jag skulle välja mellan typ cashmallow och I am Vanilla så tror jag att i det långa loppet att jag skulle välja I am Vanilla. För att jag älskar den här lite mer tidlösa klassiska vaniljen. 14! Nu är det slutsprutat på min hand. Hör ni det? Annars jag kommer dö. Här har vi High on Chai. Och gud vad de här är svåra att öppna. Alltså jag, det här är inte min grej. Väldigt kryddigt. Det är väldigt kryddigt och ni har ju det på chai. Det är så mycket kardemumma, lite kanel kanske, det är typ så. Inte min typ av vibe överhuvudtaget. Luktar ju helt fantastiskt om man skulle ha det typ, tycker jag, i en vad heter det, inte kroppsprodukt utan typ ljus eller hemprodukter och så. Men på mig, på kroppen. Nej, men allt är, det är därför testet är nice, 15, för att det är inte för alla liksom. Där har vi Pink Haze, den är ny, den kommer ihåg att de skrev att den här var ny. Och då önskar jag ju då att jag inte hade haft på något annat. Oj. Alltså jag vet ju inte vad jag doftar nu, för hela jag doftar ju. Okej, den här är helt ny, jag har ingen åsikt och just nu så doftar allt bara päronsplitt. Fy fan alltså, den där Fresh Holic. Den ska jag direkt gå och ställa på min använda varje dag hylla. Otroligt. Pink Haze är helt ny. Nu tycker jag är kul. Jag ska dyka in i den mer sen. Sen har vi Cotton Clouds. Den släppte de. Jag har fått den i fullstorlek här, men jag har inte ens testat den än. För att jag har liksom inte hunnit och så har jag varit sjuk och så har jag varit iväg och så. Herregud, höstarna går ju bara ett virrevarr i mitt liv. Oj jävlar. Om du är en clean girly, du vill dofta sköljmedel, fräscht som fan, hej, jag har varit ute och sprungit i vårsolen liksom, då är det här doften för dig om du gillar doften som så från clean och typ så. Jag älskar ju den typen av doft, men det är ju liksom inte på mig. Alltså jag är besatt av människor som doftar så, jag tycker det är så nice. Jag vill bara hellre som sagt lukta vaniljbulle liksom. Sen har vi ett ljus, eller jag bara tänker anta att det är ett ljus i lucka nummer 17, Scented Candle. Och jag har fått den här liksom, jag vet inte om det är deras fotoex kanske, men förra året så fick vi i alla fall vaniljljus och jag hoppas att det är det i år igen. Vi har fått absolut vaniljljus. Ja, den här är, det är så bra. För vaniljälskare
älskar, så är det här så jävla bra hörni. 10 av 10. De här smälter också som en dröm, som sagt, förra årets ljus. Det har jag hållit kärt, ska jag säga. Ni ser ju i alla fall vad temat är på de här. I lucka nummer 18 då, så har vi något lite större igen. Då har vi fått en till kapsel, ni vet de här snurreluttarna. Och jag vill också säga det att, ja, det här är en tom. Det här är då en påfyllningsbar. Den här kan ni alltså använda med vilken utav era parfymer som helst. Man tar alltså, ni vet de här, jag kan inte visa på en sån här. Ni vet, man kan dra av locket, inte liksom hela utan bara själva spraydelen. Och så stoppar man den här i och fyller den här med din valfri doft. Och det är en grej som är svårt att hitta bra, som är lite större. Perfekt till handväskan. Den här, jag vet direkt vad jag ska lägga i den här och lägga i min handväska. Okej, vi går vidare till 19. I 19 så har vi, vad fan står det? Clean Vibes. Det här är också en sån här ren, härlig Clean Vibes. Så trevlig doft, men liksom inte, åh! Jag är så rädd att jag ska slänga den här på golvet. Jag bara vill liksom inte, jag kan inte dofta mer nu, jag dör då. 20, där har vi Hotter Mimosa. Den här är inspirerad, kommer ihåg att Linn Ahlborg hade doft med Nordic Feel. Hon släppte en som hette, inte, ja, skitsamma. Och hon släppte liksom två, en vanlig och sen en extra. Och det här är den som är, de har den vanliga dupen också. Och en extra strong liksom, otrolig fruktdoft. Otrolig fruktdoft, älskar. 21. Oj, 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 våld och vaselin. Nu ska vi se, Dirty Dancing. Den här tror jag också är ny, nu ska vi se. Jag ska bara tjuvkika på min. Jajamän, den här heter Dirty Dancing och är helt ny. Jag bara, jag ska inte spruta på mig själv någon mer. Hur länge höll jag det? 2 luckor eller? Jag doftar ingenting på mig. Den här doftar också så här rent, ni vet. Jag var ganska ren innan för att duscha precis. Ja, okej, okay, vi återkommer. Jättekul verkligen. 22. I 22an så har vi Vanilla Sass, den här är också ny. Det vet jag, för tro mig, är det något jag har koll på hos Essence så är det deras vaniljdofter. Oj, oj, oj. Och nu är jag taggad. Vart har jag inte lagt parfym det här, tror jag. Nu ska vi se här. Ah, fy fan. Fy fan. Oj! Jag tänker typ såhär, jag trodde att de skulle hamna lite, du vet såhär, att alla vaniljer måste vara söta. Alltså i det träsket, för det är väldigt vanligt när företag gör många vaniljdofter. Och jag vill säga också att vanilj är den vanligaste populära doften, så jag är basic AF. Det är den doften som alla flest tycker om liksom. Jätte, jättefräsch och trevlig vaniljdoft i Vanilla Sass. Ska bli jättespännande att ha den på mig när jag inte har 62 andra liksom. Lucka nummer 23, där har vi Oh Darling, den är också ny. Nu har jag inget kvar, nu tror jag får ta lite papper ändå. Nu ska vi se här. Oh Darling. Åh, oh, oh tant är det här. Åh. Oh. Allt är fan inte för alla alltså. Den här doftar väldigt mycket blomma. Jag kan inte peka ut någon not nu när det är så mycket doft här inne. Den luktar väldigt, väldigt mycket, väldigt, väldigt gott, men väldigt mycket tant, tror jag. Den känns som en väldigt, väldigt vuxen doft i alla fall. Och gumman är ju 14 i sitt sinne och tycker om saker. Och det här vet jag redan vad det kommer vara, och det här är redan min favoritlucka. När ni nu då har testat alla dessa grejer från Essence, då kan ni. Lucka 24 innehåller ett presentkort, så man kan klicka hem sin egna signaturdoft. Värde 390 kronor, alltså en 50 ml parfym, valfri av alla deras parfymer, plus frakt. Så om du använder den här då så kan du det. Och eftersom jag har fått fotoexemplaret så har jag bara fått den där det står så i. Men ni kommer få ett actual presentkort, eller vad man ska säga, med en kod och så liksom. Och det tycker jag, det hade de förra året, jag tycker att det var ett jättebra koncept. För att då kan man verkligen, du vet, här kan ni få jättemycket doft för 1000 spänn. Alltså verkligen. Och sen kan ni köpa hem den som ni älskade allra, allra mest om några månader. Jävla genialiskt. Nu när man då plockar ur det här lilla pappret som är,
så vill jag säga att necessären är jättefin tycker jag. Den ser liksom bara inte så jättefin att ha på hyllan när det där är. Men när det också har kommit hem så kan man plocka ut det och lägga liksom själva påsarna, för påsarna i sig var väldigt fina. Det här är ungefär vad jag förväntade mig, väldigt lik förra året, men också en jävligt trevlig kalender. Typ 1000 spänn, den lilla kostar typ 600 spänn om man vill ha en lite mindre. Och den stora skillnaden mellan dem, jag ska berätta för det, är väl att jag vill också säga att jag tror att den lilla är slutsåld. Men den lilla då är typ bara testers tror jag. Men jag är inte helt säker. Jättefin kalender, tack snälla Essence för att jag fick den. Och lycka till era resa. Det är så roligt att följa tycker jag. Och har ni inte testat Essence någon gång så tycker jag att ni ska göra det. För det är ett väldigt, väldigt spännande varumärke. Som har växt och det knakar med all rätt. Mycket kvalitet på sina parfymer. Till en väldigt, väldigt bra prislapp. Tack för att ni gjorde, tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera. Och jag vill också bara säga det. Att jag har ingen reklamlänk. Så det är bara att gå in på Essence EDP. Tror jag det är på .se. Ja, essence.se kanske också bara. Bra, då säger vi så. Tack så mycket för att ni tittade. Syns vi igen snart. Hej då!